Åh, vilken duktig sär. Hej puppisarna. Och kissa också, vad duktig. Slitala det som försöker ha sprätta. Oj, ska du på din mamma fast du aldrig varit ute ens? Ja, kax och bärt. Den här gubben kände jag igen duktig på. Jo. Hela det. Jo, fanns det sådana gubbar ute också? Ja, hej på sig. Ja, du vet, jag skulle aldrig kunna ha hundupphörd, för det skulle inte gå.